Tjena! Tillbaka igen. Men efter ett litet uppehåll. Ett litet uppehåll på en veckas icke-sändande. Men det är som det är ibland. Det blev så helt enkelt. Att det inte gick som planerat. Förra söndagen så tror jag... Hade nog inte blivit någonting förrän klockan var efter 12 och då var jag för trött, så då orkade inte jag med att göra tester, helt enkelt. Nu gör jag lite för snabbt här, tror jag. Jag kände att jag hade varit rätt intensivt generellt sett med alla grejerna runt akvariet under påskveckan, så tyckte jag kunde få en liten paus. Och inte stå klockan ett och köra. Åh, den här sprutan börjar bli trög längst ner. Så svårt att finlira. Kom igen. Tycker man liksom man har fått i rätt mängd och säger bara splurt, blir för mycket. Kom igen nu då. Det får vara bra, det duger. Det får vi anse är bra. Jaha. Mina handdukar smitit iväg också. Det var ju olämpligt, tycker jag, allt. Ja. Det är klart, det var ju någonting som man inte fick med från Triton när man var där senast. Skulle haft en hand med reagens, tror jag. Ser jag nu att det börjar liksom bli lite dåligt med det. Men det stod inte på lappen, och står inte på lappen, glömmer jag bort det. Helt enkelt. Ja, vi klarar oss ett litet tag där. Sen har vi sall i färten om det skulle vara så. Nu ska vi göra det i rätt ordning. Dra igång checken. Och sådär. Jag har faktiskt haft... Jag hade ju väldigt svårt att få upp K8. Eller trots att jag ökade på K7 så ville K8 inte riktigt gå upp. Så jag fortsatte öka på K7. Sen så när det började vända så... Då vände det. Så då började... KH helt plötsligt går uppåt rätt så ordentligt, så vi får se vad det visar på idag. Jag var uppe på 7,8 i KH. Så när jag menar att det börjar gå upp rätt så ordentligt, gick det upp 0,6 punkter eller någonting sånt där. Från 7,2 till 7,8. Så det var väl kanske liksom ingen lavinartad uppgång. Färgmässigt så tycker jag nog att det är på väg neråt igen. Faktiskt. Se vad den säger. Den gav i... Nej, titta. Vi låg faktiskt på 8,05 senaste testen. Och nu visar den 143. Ja, det är ungefär samma. Runt en 8. 143, ja, 8 säger vi. Det är lite högre än jag vill ligga. Det är ju liksom ingen konstig nivå på KH direkt. Men lite över vad jag föredrar. Det kan ha att göra med att jag fick ju såklart en cyano-explosion i nya shallowkaret. Vilket ju kan ha påverkat tillväxten på korallerna där. Och om den tillväxten i källokaret minskade samtidigt som jag har försökt få upp KH, så helt plötsligt när de samverkade så drog KH lite snabbare uppåt än vad man hade räknat med, helt enkelt. Tjena Jimmy! Välkommen till grottan. Så, men KH är ju
liksom inte någon där besvärligare grejen att få ner i alla fall. Det brukar ju vara tvärtom. Uppåt. Uppåt brukar vara utmaningen när det gäller KH. Eller stabiliteten. Men på ja då 2 veckor så har vi gått från 7,2 till 8 ungefär. Så hyfsat okej. Tycker jag. Så, vad ska vi göra mer för spännande grejer då? Vi ska ta och köra ett CA, för det har inte jag gjort på evigheters evigheter. Alla karen är på samma system. Allting går på samma. Både fördelar och nackdelar med det. Det är ju så att fördelarna är ju att du får en större volym och stabilitet utifrån det. Nackdelen är ju det att du får problem så sprider de sig eventuellt. CA testar vi. Då ska vi ha 2 ml vatten. Fast vi ska inte ha osmosvatten. Herregud, här var ju på väg att gå helt åt pepprande här. Ja, nu har vi sköljt ur den där igen. Vilken tur. Skadar väl inte. En osmossköljning av den. Också. Alltså behövs ju inte heller. Sådär. PC som jag får Messenger. Det är tummen upp. Jag hoppas inte var någonting annat innan det. Men då ska vi se. Då har vi fått i vattnet. Då ska vi ha lite pulver. Låg CA på sist. Den låg väl rätt så bra om jag inte minns fel. Men nu är det ju som sagt evigheter sedan sist jag kollade CA. Så den kan jag ha dragit upp rätt så mycket. Precis som KH då har gjort nu. Möjligen. Och MG-t. Vad är det som händer med det? Just det, ska vara i lite droppar. Såna här. 10 droppar igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Där ställer vi dem upp dem där så vi har dem i vägen, sådär. Sen får vi skaka runt den här. Nej, men det är ju lite irriterande det där med cyanon. Men vi får se nu, den nya lampan kanske gör det lite bättre också, för ljusspektrat var väl sisådär kass med den gamla ihopplocket som jag hade sittandes över. Så förhoppningsvis så hjälper det lite grann så att det är bättre ljus, så att det inte blir så mycket cyano. Och så sen så ska vi väl ta och arbeta bort den helt enkelt. Den är ju som tur är väldigt lätt att rent för hand få bort. Så. Och jag tänkte ändå ha en ambition av att hålla det där kallokaret så där riktigt krispigt snyggt. Där har jag gjort ordning det på ett sånt sätt att för att rengöra hela akvariet, alltså skrapa botten till och med på den nivån. Så det är en halvtimmes arbete bara man har rätt grejer. Och för fraggracken, om de lyfter helt precis som de är och bara ställa in bytta med vatten, så lyfter man ut fraggracken och så rengör man hela kvaret på insidan och så sen bara ställer man in fraggracken igen. Så det är tanken i alla fall, att man ska kunna göra det enkelt så att det faktiskt blir gjort också. För annars är det besvärligt, så blir det inte gjort. Blir det inte gjort så blir man missnöjd. Bara för att det börjar se dåligt ut.
Men sen även då med när jag har tagit hand om fragdelen i övre sumpen här, så har jag två ställen där jag kan köra korallfraggar och liknande. Tjena PC. Och har jag två ställen där jag kan köra 450 ser jag. Det är väl bra det. Kanske lite högt. Men absolut inte konstigt. Och egentligen så är det nog inte högt i och med att den har traditionellt sett visat lite högt sallyfärten. Så att den är nog lite lägre än så till mig. Ska vi ta ett ICP? Jag köpte det här. Så det var jag inne på Marine Labs sida och såg att de har påsk och första maj och lite sådana där grejer nu här. Så jag ska fråga om jag inte ska vänta med att skicka in det där testet eller efter de har gjort sina eller haft sina ledigheter, så att man inte skickar in det och så ligger det där och så får man inget svar. För mig stod någonting om att det skulle vara i nästa vecka eller kommande veckan här skulle det vara. Det var någonting som gjorde att de hade stängt och inte gjorde tester. Och det brukar ändå ta lite tid för Marine Lab ändå. Och leverera svaren. Så det där heter Aber. Fixa matlåda till barnen, deras utflykter. Hela tiden så är det någonting sånt där som ska göras, känns det som. Men välkommen nu. Välkommen. Har du ingen tv i köket så du kan köra det här? Bara stor bild på väggen. CA'n var bra då. Då testar vi om vi får en bra MV. Sen är frågan om vi ska dra en... Jag är lite sugen på en nitrat och en fosfat för att se hur läget är på den fronten. För jag tror rent spontant att mitt fosfatmedia kanske börjar komma till punkten att det är dags att byta ut det. Och jag vet inte nu, senaste batchen som jag körde i så tycker jag fick väldigt mycket sån här vad heter det? Skiten som kommer av råvan. Jag tycker jag fick väldigt mycket sånt som kommer ut tack vare. Då har jag ändå i reaktorn så har jag ett filter som ska stoppa det värsta. Och så sen så har jag på utflödet så en filterstrumpa, en filtersocka som ska ta det mesta också. Men ändå så har det kommit ut massa sånt där fint råva damm. Det är bara nedre sumpen så det gör ju inte jättemycket. Men problemet är att det är därifrån jag tar vatten till skumman också. Och det resulterar i att åker upp sånt där råva skit i skummaren. Det är inget kul. Det tycker vi inte om. Det funkar sämre då. Ja, måste hålla koll på maten. Ja, det måste man göra. Inga storbild då inte. MG'n, ja. Fem droppar. Det blir dåligt med droppar den här kanske. Har jag köpt ett MG som står och väntar eller har jag inte det? Det var kalcium jag köpte sist, ja. 1, 2, 3, 4, 5. Det klarar sig några veckor till. Min temp-sensor? Nej, inte eBay tror jag. Ja, typ eBay. Det var väl typ Banggood kanske eller någonting sånt där. Om du syftar på de här som står här. Det är inte bara tempera, det är ju RLR i och grejer så man kan slå av och på saker med dem också. Men de använder jag inte så. Det är en fancy digital termometer bara. Så att säga. Men man kan om man vill så kan man koppla så att det har fläktar och annat som man driver på det. Tycker de funkar bra faktiskt. De har ju gjort så, jag har inte direktmätning av vattnet. Jag har monterat, vad heter de? Sensorerna
på utsidan mot glaset. Tätt för att ta, ta tempen där. Så det är nog inte helt korrekt. Men så länge det ligger inom rimligt och bra nivå och inte svänger för mycket, så är väl det bra. Hallå Mattias. Hoppas resan med att hämta koraller har gått bra. Du hade några påsar nere hem i alla fall. En eller två sådär. Då ska vi se vad det blir för MG. Tror vi på att det slagit i taket? Det kanske vore bra. Nu kom jag på en annan anledning också till att kanske KH går upp lite grann. För bryopsisen som jag har haft växandes i den gamla, som nu är mörklagda då, fragdelen här. Den har ju fått lite svårare av det som är kvar att växa till sig i och med att det inte får någon ljus längre. Det är en sån likadan ut. En grad innan de slår av och på. Jag är inte helt med på vad du menar. Det ser ut som en grad innan det slår av och på. Nej, sorry, jag fattar inte. Det är jag som är trög. Nej, men och MG'n, den kan ju, eller vad säger jag? Bryopsisen, den kan ju också äta KH. 0,06 på den där då. 14,10 i MG. Vart är vi? Vart var vi? Vad gör vi? Ska vi ta en nitrat då? Och kolla. Lite grann innan vi tar en fosfat och kollar det. Så, torkar ur den där. Du får skriva vad du menar där, Emil. Det är nog bara jag som är trög, vet du. Jag har ju inte testat använda funktionen med... Den står, jag tror den hela tiden står markerat. Nej, nu håller jag på och kyler. Vad varmt det är. Jag har inte ställt in någonting på den här. Men tanken var ju att om man ändå ska skaffa några sådana här grejer så funkar det att använda det lite mer. Så det blir bra om det går att använda lite mer sen vartefter. Om man får behovet helt enkelt. Jag skulle kunna koppla en hel powerbar på den där och köra massa grejer om man vill. Varför man nu skulle behöva det när det funkar som det gör nu. Nej, jag använder inte min, precis. Nej, jag kör inte Jonas buffer. Det gör jag inte. Nitrat! Vänta, ska vi köra... Vi gör så. Vi kör inte den, utan vi kör den här nitraten. Den ska vi använda. Aquaforests nitrat. Som vi faktiskt tycker är lite bättre när man kommer ner i de lägre nivå, regionerna heter inte nivåerna. Där, där, och så det är på den där sidan man ser hur man gör. Då ska vi ha det röret. Märks att det är en vecka. Nej, alltså jag blandar ingenting. Bara att jag buffrar inte KH'n separat själv, utan det är ju K7'an som sköter den. Det är bara i enstaka undantagsfall som jag buffrar KH själv. Och då använder jag en burk med KH-PH-buffer från, vad det nu är, evighetsgammal burk är det. Ja, precis. PM funkar också, Emil. Så nej, jag kör ju ingenting sånt där normalt sett. Det är några gånger så har jag buffrat med pulver i osmosvattnet när jag liksom ser att det inte går upp. Så.
Oh, vad säger du, Lawrence? När man kollar värden på Salford-testerna, kollar man på vätskelinjen eller sprutans linje? Sprutans linje. Så, om vi ser så här. Här har vi en spruta. Så fyller du, drar du upp vätska till en. Där. Och då är det nedre botten av den här svarta gummigrejen. Den är det som man använder för att läsa av vart man är någonstans. Inte vätskans nivå. Vad skrev du mer? Red CC och Booster. PPM per... precis. Det står så att du... Om du vill få upp det höja så här mycket så får du så här många PPM och så vidare. Och jag skulle rekommendera dig när man ska, om du ska dosera. Nu vet jag inte om du ska dosera i för sig. Förmodligen menar du inte med doserpump utan du stöddoserar. Det är lite svårare. Men alltså, ta en liten dos. Se vad det ger för effekt. För problemet med att följa instruktionerna är att utgå från generellt antagande om systemet. Och det kan vara hur fel som helst. Så i värsta fall så när du följer instruktionen så gör du en tok överdosering. Då är det bättre att göra en tok underdosering och konstatera, oj, det händer ingenting alls. Då ökar vi lite grann. Istället för tvärtom, för det brukar vara sämre. Det är mitt tips. Vad gäller den. Akvarievatten ska vi ha 1 milliliter. Antar nämligen att mitt nitrat är så gott som obefintligt med tanke på alla kärleksfulla cyanoattacker jag har. Så har jag svårt att tänka mig att det skulle vara så mycket. Alltså så här, jag tycker Salifertsens är bra. Aquaforesten är bra. Skillnaden är hur, vad heter, den här skalan ser ut. Den är mer, alltså ner på de lägre nivåerna så är det mer precis. Då har ju visserligen Salifert som tittar ifrån sidan då när du kommer ner på de lägre nivåerna. Men jag tycker det är svårare faktiskt att få en bra avläsning på Salifert än vad det är på Aquaforesten. Aquaforesten är lite lättare att läsa av när du ligger nere som jag på mellan 0 och 1 i nitrat. Sen så är det fortfarande skitdåligt att läsa av, så det är inte så att det är fantastiska skillnader. Så. Utan det bara råkar kännas enklare för tillfället. Jag kanske ändrar mig sen. Tycker att Salifert är mer bättre. Så lite, Lawrence. Men om vi ska prata PO4-testen. Om vi jämför Salifert och Aquaforest. Så är Aquaforest klart överlägsen. För fosfat, tycker jag. Så länge du inte då kör en Hanna-checker. För Hanna-checken är ännu bättre. För där får du ju, det är ju aldrig någon tvekan när det gäller Hanna-checken och vad du får för något värde. Så du har ju ingen som helst problem med avläsningen av en Hanna-checker. Bara du vet exakt vad du får. Nu ska vi se, vad är det jag gör? Skulle man vifta den där lite grann och greja innan man gör det där kanske? Det skulle man ju göra. Så man blandar ut det här pulvret. Då kan man vänta en minut också. Det kanske det är lite grann. Den är lite mer omständig den här Aquaforesten. Möjligen. En Salifärten. Men, ja, detaljer. Den är grym. Hanna-checken, är den du syftar på PC? När? Nej, vi ska vänta en minut också. Herregud. Då kan vi börja så här. Vi börjar preppa för fosforusen. För så är det ju faktiskt att vi testar fosforus här. Inte fosfat. Alltså fosfor. Kan vi prata... Antingen helt svenska eller helt engelska. Inte så här någon mitt emellan grej. Fosfor testar vi ju här. Inte... Hoppsan, nu välter jag ner grejer. Inte fosfaten. Bara fosfaten. Min fosfat ger ju sällan något direkt utslag. Så är det 3 på nitrat.
Alltså. Nej, alltså nu för Hanna checken så är det få svart att tänka ju på. Alltså grejen är, den ligger ju på 3 så... Ja. Ska vi behöva köpa nytt test så testa Aquaforesten. Det är inte, jag skulle inte säga så här, kasta sall i färten och köpa en Aquaforest så kommer du bli lycklig resten av livet. Det är inte alls på det viset. Utan det är mer det att... Jag menar, står och väljer mellan dem så skulle jag säga att jag tycker Aquaforesten är lite bättre. För den är mer... Lite mer tydlig. Men... alltså för 3... Det är rätt så tydligt, du ser ju på den här kartan. 3 är det, den är rätt så lätt att skilja sär från de andra. Till skillnad från... En, eller vad heter det, Sally Fertsen, så liksom här, 0-2-5, de är, eller 2-5-10, de är i princip samma färg på. Det är ingen skillnad där. Så det blir så svårt att se. Men samtidigt spelar det inte så jättestor roll. Det enda du är intresserad av är att veta så här, okej, ligger jag över 5 eller under? Så mycket mer än så behöver du inte. Det är vad jag tänker, helt enkelt. Nu var jag på väg att hälla fosforreagensen i nitrattestet. Undrar vad som hade hänt då. Vi hade allvarligt inte fått reda på nitraten, det är jag rätt säker på. Så, ska vi ha 2 milliliter ska vi ha i av den här reagensen. Så den var jag lite snabb med att plocka undan. Ja, och det är lite annorlunda också i hur du... Den kemiska... Sammansättningen och testen är lite annorlunda i Aquaforests. Så jag vet inte om den ger ett bättre eller sämre resultat. Det vet jag inte. Det känns bara lite mer sådär. Genomtänkt kanske. Utifrån ett kemiskt perspektiv. Men jag menar, det är fortfarande samma mängd reagenser och så vidare. Men det verkar vara lite annorlunda reagenser. Då har vi fått i det. Då ska vi vispa runt den här igen. Precis, 2 ml där och så ska vi mixa den här i 10 sekunder. Sen ska vi vänta 3 minuter. Jag börjar redan få färg på den. Fan, ska jag titta? Får jag färg idag? Har jag fått upp nitraten lite? Fast i sven tror jag sa det sist och kollade nitraten också. Så sen blev det inte mer färg än så här. Då är det typ 1. Men... Vi får se vad det blir. Det blir vad det blir, helt enkelt. Ställer den där och så sen så går vi på fosforan då. Hoppas på att den ligger bra fortfarande så jag slipper hålla på och byta det där mediet. Det är så slabbigt råvan. Ja, men precis. Alltså, vadå? Det är... Pröva den! Fasken, jag har... Jag tyckte att mitt nitrat gav inget utslag och då är det så att nitrattesten Sally Fertz, blir den gammal så går det väldigt snabbt till att den inte ger något utslag alls. Då köpte jag en till Sally Fertz nitrattest bara för att verifiera om den gamla nitraten funkade eller inte och det gjorde den alldeles utmärkt. Sen köpte jag en Aquaforest också, pekar jag på. Den står ju där, precis. Så köpte jag Aquaforest nitrattest också, så jag har 3 stycken nitrattest som jag kan köra med. Det är väl kanske inte helt normalt. Så det behöver man kanske inte göra om man inte är lite skadad. Men nu är jag det. Och då blir det på det viset. Så då har jag rätt så många nitrattester för tillfället. Jag kommer ju aldrig hinna klart med dem. Råvan är... jättegeggig. Man ska inte tvätta den där innan heller, för man får ju allt gegg. Det jag brukar göra när jag startar upp reaktorn med råva är att då leder jag ut utloppet från reaktorn direkt till avloppet under första minuterna, att man i alla fall blir av med den värsta skiten. Men den fortsätter ju släppa skit. Så det är inte direkt så att det bara för att du tar och kör igenom ett varv först att den sen är ren och schysst, utan det kommer ju skit hela tiden. Men det ger ju effekt och funkar, så ja, vad gör man inte? Jag är ju
kan ju bara tänka om man skulle ha så att det där skulle börja dra iväg och komma upp i karet eller någonting sånt där. Och börja gegga ner, lägga sig liksom råva pulver och åker runt i systemet. Det lär ju korallerna, även om de säger att det inte är någon fara med det här pulvret. Det gör ingenting att det kommer ut lite grann. Så vi fortfarande är runt en massa råvapulver och lägger sig på korallerna, så lär polyperna tycka det är mindre trevligt liksom. Bara tänker själv om någon stod bredvid dig och blåste mjöl lite grann då och då i ögonen på dig. Du skulle börja bli lite så här less på det. Så vi tog ingen tid på den där. Hur länge har den stått nu då? Vi säger som så att den har stått så länge så att när jag tittar på den så har det gått 3 minuter. Det blir bra. Ska man ha någon läge precis där det läget brukar köra ner den i. Så. Vi behöver timern till det här när vi ska få blanda runt det där. Där ska vi i pulvret. Just det, ska vi sätta den där timern så vi har koll på hur länge vi håller på och blandar pulver också. Så att den där inte slår av mitt i. Och så blir det väck i botten. All pulver vill jag ha. All your pulver belongs to us. Så. En hink med, ja precis, ja men det är väl kanske det man ska göra. Men de säger att man inte ska skölja det. Det ska inte sköljas. Men det är nästan så att man gör det. Men jag jobbar efter, exakt. Ja, kanske ska jag göra det nästa gång ändå. Inte bara gå på instruktionerna. Vad skriver du nu Emil? Utgångsdata på testerna, det är tveklöst. Alltså, ett test som är ett halvår gammalt, det kan du ju egentligen kasta. Det är lite olika mellan olika tester, men ett halvår gammalt, efter du har öppnat, nej, det ger dåligt. Och redan innan det så kan det börja ge felaktiga resultat. Ja, det är väl det som är problemet med min rova som jag fick in nu, att den hamnar väl lite grann så den tumlade runt på ett annat sätt än vad den har gjort tidigare. För egentligen så är det så här lock som sitter på filtertuss, den åkte upp så att det inte håller fast det där längre riktigt. Så det är väl det, att det tumlar runt och då släpper det skit. Men som sagt, jag tror det är speciellt om det är... Det är nitraten, den är väldigt sådär så den börjar ge mindre och mindre utslag. Så till slut så tror jag att jag har ingen nitrat alls här. Även fast du kanske har det. Men även Sion har jag för mig, erfarenheten säger att den börjar liksom, jag vet inte om det är efter 5 månader eller någonting, 4-5 månader, att den kan börja ge lite dumma resultat. Och sånt där kan ju ge liksom rätt så stora problem och konsekvenser om du inte är inser att det kanske är det som är problemet. Utan du tänker att, åh nej. Lågt CA. Behöver vi dosera upp det? Och så sen så sitter vi och trycker i CA när du inte behöver ha det. Hej Håkon. Vad skriver du? Genom att strypa flödet lät den här refugen. Du fick upp nitrat genom att strypa flödet till ett av refugierna. Stället för strypa ljuset. Ja. Det är klart det dör alger då, känns det som. Ett refugium vill ju gärna ha ljus på, för annars så dör ju algerna. Jag skulle säga att vi... Ja, inte noll i alla fall, men 3 tror jag nog inte det, utan vi säger att det är någonstans runt 1. Det är lite lågt nitrat skulle vi kunna få upp, men ja. Det har ju varit så där lågt länge, så nu ska vi se vad du skriver vidare. Där. Ja, alltså om du har stor snabb död på alger, så det brukar sällan vara så här jättesmutt.
Det kan påverka rätt ordentligt faktiskt när de börjar släppa ifrån sig allting de har tagit upp. Ja, problemet är att jag får nog svårt att strypa till refuget, för jag har det refugiumässiga som jag har, det är en liten boll tjejto som i princip knappt klarar sig. Bara för att den inte får någon näring. Jag funderar på att ta ut den, för det, förmodligen så är det så att den äter upp den nitraten som jag annars skulle vilja ha. Men jag kan inte lägga den någon annanstans, i och med att jag har ju bara det här systemet. Jag kan inte strypa av flödet på något sätt. Så är inte systemet konstruerat. Jag kan bypassa en av sumparna eller något av facken och så vidare. Men inte strypa flödet utan att strypa flödet i hela. Så att säga. Den ska stå där. Och då väntar vi bara på fosforen här. Och se. Jag har börjat öka på den här Easy Boosten lite grann och då känner jag på den igen och konstaterar att just den behöver jag också köpa snitt snart. För den trycker ju upp nitraten lite grann. Går inte den på så himla mycket faktiskt. Den doserar 4 ml per dygn. Det är inte så himla mycket. Så skulle jag trycka upp den så att den doserade säg 8 per dygn så skulle nitraten gå upp. Åh, strax klart på den där. Sen, vi kan ju börja dosera sånt här också i sig. Alla de här grejerna som ska droppas i. Åh, så tyst. 12. Ja, det har ju blivit lite högre då. Ska vi se vad det är för något. I översatt i fosfat så är det, vad blir det, 003, nej 005 kanske? Vad händer här nu då? Kom igen. Tänker den eller gör den ingenting här? Ja, min Chrome verkar inte så himla snabb och pigg. För tillfället. Där, nu kommer den. Tror jag. Där, så. 12. Ja, precis. Det är 004 översatt i fosfat då. Det är väl okej. För tillfället. I alla fall. Men det tyder ju på att den råvan som är i börjar tappa effekt. Så byta den. Då ska vi se vad vi har för någonting då om vi tittar på KH. Stabilt, långsamt på väg neråt som det ser ut då. Det är ju bra. CA har helt planat ut sen senaste gången vi testade. MG har gått upp lite grann. Nitraten ligger på 1 som den har gjort hela tiden. Temperaturen har lustigt nog. Den jag mäter i övre sumpen. Så temperaturen börjar sjunka. Av någon anledning. Jag har svårt att förstå varför. Den borde inte göra det så. Egentligen. Det har inte hänt någonting. Det har blivit varmare ute. Det är det som har hänt. Och det borde göra tvärtom snarare. Men. Sånt i livet. Man vet inte alltid allting. Bra. Då är det bara att fortsätta det här med att pytsa i de här grejerna då, som gäller. Och så får vi se när vi skickar in den där ICP:n. Jag ska kolla vad de hade skrivit där om sina stängtider eller öppettider eller man kan säga. Och se om det är värt att skicka in redan nu eller om man ska vänta. Så. Strontium behöver jag nu köpa nytt snart också. Den börjar ta slut. Men det ska bli intressant att se hur strontiumen ligger på ICP:n först.
För jag har faktiskt, sen förra ICP:n så har jag halverat min strontiumdosering. För jag hade fått upp strontium till rätt bra läge. Och då kände jag att då ska vi inte fortsätta dosera riktigt lika mycket längre. I och med att den dosen som jag använde tidigare, den höjde ju faktiskt strontiumvärdena. Och jag vill inte överdriva det så blir för mycket strontium. Helt enkelt. Nu, här var det fullt. Och skräp. Ja. Men vi säger som så helt enkelt att den här ska vi plocka, så vi inte glömmer det. Så. Det var väl det då. Nu är vi färdiga för ikväll. Tillbaka till vanliga normala rutinen. Klockan 10 kör vi. Fast inte förrän nästa söndag. Häng med och kolla på YouTube också. Det jag fixar med källokaret. Det kommer lite grejer då och då. Så. Vi ses. Ha en bra vecka. Ciao.